Det började för 10 år sedan. Idolvinnaren Darin var först. Då var han 17 år gammal och hade precis gett ut sin första skiva. För Lyckoslanten berättade han om sin månadspeng och att han skulle åka till Kalifornien i USA om han blev riktigt rik. Darin är fortfarande en av Sveriges största artister och han har nästan 200 000 likes på sin Facebook-sida. Sedan dess har Lyckoslanten träffat några av Sveriges största och mest populära idoler. Vi har träffat fotbollsspelare, hockeyproffs och popidoler. Vi har intervjuat astronauter, rappare och lajvare. Vi har hängt med koalor, skådespelare och buktalare. Vi har frågat ut programledare, simmare och reseförare. Och självklart har vi också träffat författare, artister från Melodifestivalen, Sveriges snabbaste tonåring, snowboardåkare, trollkarlar och YouTube-idoler. Och de senaste 2,5 åren så har vi också filmat våra idolträffar. Häng med! Som du säger, skor, overall, handskar också och hjälm. Skor, overall, handskar också och hjälm. Hjälm är för att skydda huvudet. Hjälm är för att skydda huvudet. Hjälm är för att skydda huvudet. Ert tågkaos och bilkaos är för att ni inte klarar av den här vintern. Ni fattar inte hur ni ska köra. Nej. Så att ni blir helt så här, wow! Det är som på Åland när det kommer snö. Det är liksom ett litet lager på... Och de bara... Ja, de sa, det är kaos på Åland, ringer min mormor. Ja. Jag bara, nej, ni har fått lite pudersnö. Pudersnö, pudersnö, pudersnö. Du som är så bra på att rimma, hur skulle du rimma på Lyckoslanten? Ah, gud. Lyckoslanten. Nej, men... Jag kommer verkligen inte på någonting. Alltså. Det är för tidigt på morgonen för mig att tänka ens... Ta det. Försiktigt. Mm. Nej, det vill bara kolla vilken tid man har och sen så... Ja. Antingen gråta eller prata. Det där är ju inte städkittet tillbaka. Ja. Har du satt på den då? Det blir så bloopers. Ska du fråga mig då? Ja. Kan du inte visa hur man står exakt? Exakt. Det är väl lite liksom... Lite böjda ben. Choklad. Choklad, ja exakt. Nej, då hade jag redan rört upp den. Kast, ja... Jag vet inte hur jag ska formulera det bara. Alltså, typ så här när jag hoppar eller liksom... Nej, det funkar inte. Slängde upp håret lite snyggt. Hej allesammans, Caroline heter jag. Caroline Raun. Och jag är trollkar. Jag ska inte synas. Nej, det här går inte bra. Då är det dags att tuscha. Och det är lätt när man har ritat skissen så som man vill ha bilden. Då kan man tuscha direkt. Så, färdig. Tjena Lyckoslantens läsare. Jag som är Alexander Hermansson från Rackartygarna. Men är det någonting som jag älskar så är det att röra på mig. Häng med så ska ni få se. Glöm inte att du kan se alla filmer på lyckoslanten.se.